Vem kommer till inspelning med morötter? Jävla. Hallå där vänner, det är ännu en ny vlogg på gång idag. Och ja, idag kommer jag vara i Stockholm hela dagen för en gångs skull. Jag har med mig Lukas här bakom. Säg hej Lukas. Tja. Jag vet inte om ni känner igen Lukas. Vi möttes första gången. Ni kan få se ett litet klipp. Okej, nu är vi på plats och ska faktiskt filma in musikvideons sista scen. Och här har vi den snälla killen. Är du så snäll som du ska alltså, framstå jag här? Jag tror det. Du jag går ju fram och riskar ditt liv för dina klasskamrater. Så alltså Jockes musikvideospelning som var första gången vi såg. Idag är tanken att vi ska filma typ en akustisk liten video till Lukas. För han håller på ganska mycket med musik själv. Ja. Min förra vlogg, det var ju en av de jobbigaste vloggarna som jag har spelat in. Och också en av de typ konstigaste. Den förra videon som jag laddade upp på min kanal var ju en riktigt tung video. Även fast den är ganska positiv och sådär, så var den väldigt, väldigt jobbig att spela in. Jag tycker att ni borde kolla in den. Det finns en länk här uppe om det är så att ni vill se den. Idag blir det desto roligare. Yes. För idag är det inspelning. Jag ska på min första, livs första photoshoot. Och jag är sjukt nervös över att jag typ ska hamna framför kameran och bli fotad med stillbild. Det känns inte tryggt. Och så ska jag dessutom på en live-inspelning. Ja, det händer mycket. Ni får hänga på, för nu först så ska vi filma Lukas snygga akustiska video. Det här är vår location. Lite av en favoritlocation det här. Vi har vår setup här. Vi filmar med Red Epic. Vi har lite mer gluggar. Vi spelar in ljudet separat på en sån här Zoom-inspelare som det heter. Och det gör vi för att Redden spelar in ljudet så jäkla dåligt. Det är svårt att få kontroll över. Så ljudet spelas in här och så filmar vi bilden med en Red Epic i 5K. Och hur känns det att spela när det är så här kallt? Nej, men det känns bra. Det är värt det i slutändan. Så. Jag är inte van att ha en kamera i ansiktet. Inte van att spela utomhus där det är kallt och inte van att ha en kamera i ansiktet. Två helt förståeliga situationer. Då är vi redo att köra igång och ännu har min fina jacka fått värma en ny person. Det är väldigt stor ut på dig. Yes, men den är asnice så. Det är det som är grejen, det är en varm jacka. Den kostar 250 spänn i Rumänien. Jag kan inte bli nöjdare över den här jackan. Lukas, han har kört låten en gång och det låter riktigt, riktigt bra. Ni får se lite bilder hur inspelningen går till. Så nu kör vi igång och börjar filma. The wind has changed, my walls are weakening. They're gonna fall soon, I'm gonna need you. It's been like 4 days and I don't feel the same. They're gonna fall soon, I'm gonna need you. Vi kör ju det här som en entagning och det är himla svårt att gå på de här smala bitarna. Man får verkligen hålla tungan rätt i mun så man inte ramlar. Du ser lite kall ut mannen. Ja, det är typ minus 20 känns som, eller mer. För en liten korrektion, det är typ plus 10. Ja, det känns inte som det i alla fall. Nej. Shit alltså. Men det känns som att vi har fått ganska bra bilder och vi ska ta några shots. De kommer här. I'm gonna need you. Night for days and I don't. Okej. Ja, där. Det man inte hade hoppats hända, det hände precis. Det är ju riktigt trixigt att gå på de här smala bitarna alltså. Jag hoppas att fram tills dess att vi fick ett riktigt bra shot. Och jag är säker på att vi har några bra tagningar nu. Så vi ska vidare till nästa location. Men ni kan faktiskt få se hur slutresultatet såg ut. Och det såg ut så här. Cause the wind has changed, my walls are weakening. They're gonna fall soon, I'm gonna need you. I'll need you around when the wind has quiet down. I'll need you around when the wind has quiet down. I'll need you around when the wind has quiet down. I'll need you around when the wind has quiet down. Visst var det snyggt och visst lät det bra. Se till att spana in hans YouTube-kanal. Länken, ja men den finns i beskrivningen. Och nu måste jag börja dra mig för att jag ska på plåtning.
Säger man ens det? Jag vet inte, det låter lite såhär cheesy att säga så. Men jag ska iväg och fotografera mig för en sak som kommer komma. Och det ska typ tryckas upp på någon tidning eller något liknande. Och jag känner mig jätteobekväm. Jag känner mig jätteobekväm att ta stillbilder. När jag pratar framför kameran så här, då spelar det ingen roll. Men om ni typ pausar bilden, om ni pausar bilden när som helst under det här pratet, så är jag helt säker på att mitt ansikte och jag skulle se jättekonstigt ut. För att när man pausar bilden, då ser det konstigt ut. Jag gör mig inte bra på pausade bilder. Men jag ska tydligen plåta mig tillsammans med en youtuber som heter Kattis. Och vad jag har förstått så är hon supertrevlig och jättehärlig. Så jag får hoppas att jag känner mig lite trygghet i det. Nu måste jag dra. Nu är jag här i studion och vi har Kattis. Jajamän. Och vår fotograf. Viktor. Jag har ju aldrig någonsin blivit fotad stillbildsmässigt. Så jag tänker att du kommer få guida mig i det här. Kommer gå bra. Ja, jag har gjort det tidigare. Ja, men då så. Då är det bara jag som är rookie och nybörjare. Men jag ska byta om till mina kläder och så får vi se hur det här går helt enkelt. Det låter på er som att det blir väldigt bra bilder. Men kolla min min. Det blir jättefin. Oj, fan vad bra det ser ut. Ja, det ser jättebra ut. Nu har vi gjort en testplåtning. Och jag måste säga att ditt ljus gör ju väldigt mycket så man inte ser helt sinnessjuk ut. Det är bra. Ja, det är bra. Vi prövar att ta en bild med den där också. Mm. Det här blir... Det är mer liv än den där. Ja, precis. Känns det mer somrigt. Mm. Nu ska jag få några tricks här för hur man ser bra ut på stillbild. Go. Yes. Hänga lite på höften alltid. Så chillet sprider sig i kroppen så här. Ja. Man inte står på två stylter. Ja. Det är att du ska ha de undre ögonlocken. Det är de som ska lyftas. Men vänta, ska jag kontrollera mina undre överlock men inte mina övre överlock? Är det den? Sen, men hur ska jag se glad ut samtidigt? Det blir ju konstigt. Det här är ju sjukt avancerade grejer. Tänker du på det här? Nej, jag har ingen aning. Du är ut med hakan och grejer nu också. Okej, men jag ska försöka anamma de här tipsen. Who's with the unthinkable? Don't stop till you come first. Life's so unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable. But nobody wants to grow. It's time for the original to come and break the mold. Verkligen, vi ser riktigt arga ut. Nej. Ja, det här kanske är lite för argt. Ja, det där såg ju jättearg. Jag känner mig som en minimänniska. Jag känner mig som en dvärg typ. Ska jag ställa mig lite närmare? Ja, vi kan liksom sätta det där. Jag kan få ett favoritglas nu. Okej, jag vill ha... Det här då? Är det ditt glas? Nej, det är ditt glas. Men jag tyckte att det här såg fint ut. Så du ska ju ha ett fint glas. Det här tycker jag. Det här glaset, det var mer som... Vatten finns i kroppen. Fast jag ångrar mig. Nej, men... Jo, men för det här var väldigt skitigt. Så jag ställer ut och bockar det här. Och sen så stänger vi dörren direkt. Ja, bra. Mm, nu är jag stolt. Nu är jag stolt. Det här var fint. Okej, vi har lyckats få till den första bilden. Och vad ska vi göra nu för något, Kattis? Oklart. En omslagsbild sa vi va? Nu ska vi göra en omslagsbild till en tidning kanske då. Som kanske kommer finnas. Som vi inte möjligtvis riktigt vet om. Oklart. Lite oklart är det. Kände du dig nöjd med bilderna nu senast? Ja, men jag tror det. Jag tror jag är nöjd. Mm. Ja, det kändes helt okej. Kattis blev bra på men kanske 70% av bilderna. Och jag blev bra på kanske 20% av bilderna. Så då tänker jag att då finns det någon bild där vi liksom någonstans båda ser bra ut på något ja, sätt. Ja, vi hoppas på det. Jag hoppas verkligen på det. Du? Jag får en pall. Jag är lika lång som dig. Ja, men det kan nog vara bra så det får se ut som en träsktroll. Max trovärdighetsgrej. Så det kommer vara inte lika lång men nästan. Jag är lite längre i alla fall. Ja, det är ändå några, det är ändå decimeter längre. På ett sätt så måste jag ju säga det att man känner sig trygg när man har Kattis. På ett annat sätt så är det dumt när man har Kattis för man får ju prestationsångest. Det är kul ju. Ja, det här var ju en erfarenhet kan jag ju säga. Wow. Jag har ju nya profilbilder på Facebook. Ja. Fasen vad den här killen kunde fota ändå. Från att man har sett helt sinnessjuk ut hela tiden till att man släpper ett nytt album i höst. Det här var ju fint. Så stående, kanske omslag. Bam. Nej! Fantastiskt! Nu är vi klara! Det var ju väldigt trevligt att träffa dig Kattis första gången. Jajamän! Får vi väl ändå ge det, du acear ju dagens fetaste bild alltså. Ja. Av någon anledning så är det lättare att vara väldigt arg än att vara glad. Tanken är ju typ att det här kommer komma ut i vissa tidningar och grejer för en sak som vi kommer kunna berätta om typ ett tag.
Men det är fortfarande, om en vecka typ såhär, någon vecka. Men det är fortfarande lite hemligt. Nu ska jag iväg till 100% Vaken-studion och ja, typ livesända hela natten. Vi syns på SVT-huset. Okej, jag har kommit till rätt byggnad i alla fall. Sveriges Television. Nu är bara frågan vart jag ska härnäst. Hejsan, hallå, trevlig. Nu ska min favoritmy hålla en genomgång. Hej, jag kommer bli känd. Idag är jag på inspelning av 100% Vaken. Och de har inte direkt gjort det lätt för mig. Alltså kolla vad som bjuds på. Men ja, jag håller mig till den här skålen. För här har vi frukt. Och sen så har jag lyckats få till en sallad och typ en väggburgare. Vi får se hur det går. Vad tog du för något? Jag tog chili mayonnaise och hamburgare lite pommes. Det här är ju typ enda gångerna som jag lyckas få på mig smink. Det är ju lite lyxigt känner jag. Och det här är första gången jag får såhär gegga. Alltså vad heter det? Foundation. Flytande foundation. Sluta stå där och skratta åt min. Vi har fått sånt här torrt pudergrejs tidigare. Ja, men inte. Foundation. Ja, men inte så här blött. Det har extra bra för din hud. Ja, perfekt. Nu har jag blivit sminkad. Får man ta sig på ansiktet nu när man är sminkad? För att dutta så här. Du kan inte gnugga omkring. Du får liksom... För att det var det första jag gjorde nu när jag gick ur den här stolen. Jag bara kör hela näsan. Ja, nej, men bra. Tack. Hallå kamera! Jag är hela mitt kompisett. Vi väntar på mat och vi är hungriga. Jag ser ut som en katt. Vacker, fint, poetisk. Vill du ha en morot, Felicia? Nej. Men vad? Det här om du vill ha den. Varför har du med dig morötter? Du bara så... Vem kommer nej, men... till inspelning med morötter? Jävla kanin. Det är ett samarbete med morötter. Det är nyttigt, det är socialt, det är gott, det är snyggt, det är fint. Daniel, sluta. De har en förmåga av att skrämma varandra hela tiden. Okej, nu ska vi alldeles strax gå in och köra. Är det vidvinkel? Ja, det är så. Här står jag bara. Ja. Jag är taggad. Nu är det 30 sekunder kvar innan vi kör. 30 sekunder kvar. Hype nu. Så mina bröder, jag vaktar orten. Show. Och om han är hype, då har vi någon som är ännu mer hype här. Helt död. Ja. Alltså, det här är killen med fullast allvar till man säger morötter in till livesändning. Vem i helvete, han har godis, han har mat, han har hamburgare, han hade till och med sushi. Hej snälla, jag vill ha morötter, den är nyttig. Morötter är gott. Okej. Nu ska vi köra alltså. Då är vi klara med inspelningen. Ni fick inte se jättemycket härifrån, men ja, förhoppningsvis har ni sett det när det gick live. Hoppas ni har det superbra. Ha det bäst. Hej då! Hej då. Var är min video?